kommunikationen kring tjänsten Swish har sett ut och vilka strategier som man har använt, det vet Johan Bryngelsson som är marknadschef på Swedbank och ordförande för Swishs, det där är svårt att säga, Swishs marknadsråd. Välkommen Johan Bryngelsson. Hej allesammans, tack för att jag får komma hit och berätta om Swish. Också kul att vara i Malmö som är lite av en favoritstad. Jag tänkte då, jag är då i alla fall marknadschef på Swedbank, men jag är här idag i egenskap av Swish. Och jag tänkte berätta lite kort bara hur Swish är strukturerat, för det är en väldigt intressant konstellation som vi jobbar inom. Swish ägs av 6 stycken av de största bankerna i Sverige. Det finns egentligen ingen som är anställd i bolaget Swish, utan vi lånar in kompetenser från alla de här olika bankerna. Och så drivs utveckling, affärsutveckling och marknadsföring gemensamt i olika råd. Så vi har ett utvecklingsråd, vi har ett affärsråd och vi har ett marknadsråd. Så att det är en väldigt intressant kombination och också varit väldigt spännande att jobba i den här formen. För vi är ju trots allt konkurrenter med varandra och vi konkurrerar också inom det här produktområdet. Och skälet till att Swish kom till, det är egentligen att vår industri är extremt utsatt för konkurrens just nu. Vi har globala jättar som är på väg in, vi har nischaktörer som har funnits ganska länge på marknaden, men nu också väldigt många fintechbolag som utmanar de produktområden som vi har. Och de startar ju inte en bank, utan de går in i ett produktområde och så blir de specialister på det, vilket är en enorm utmaning för oss som då har flera olika produkter och vill ha flera olika produkter att erbjuda till våra kunder. Och majoriteten av det här sker ju inte via att man öppnar ett stort bankkontor på något torg någonstans ute i Sverige, utan man gör det via digitala gränssnitt där man då blir expert på själva användarupplevelsen också. Så det kräver ju väldigt mycket av oss som aktörer att liksom leverera okomplicerade och bra digitala tjänster. Och det man såg runt 2010-2011 var ju att det höll på att hända en hel del inom mobila betalningssektorn. Betalningsdelen är en väldigt stor liksom, del i vår affär, så det gällde att hänga med i det här. Och för att då bemöta den här konkurrensen och för att hitta lösningar som faktiskt skulle funka och som skulle funka i en bred bas, så beslöt man sig att samarbeta. Och det man kanske inte tänkte på i början var att det här skulle inte bara bemöta den konkurrens som fanns på marknaden, utan det här skulle även utmana befintliga produkter som vi har idag, som kort och direktbetalningar. Så att det var en intressant idé som det fanns en hel del utmaningar med. Och när jag själv kom in i det här projektet, då hade jag jobbat kanske ett år i bank och jag var ganska luttrad vid det laget. Banken är inte kända för att vara de snabbaste vad det gäller utveckling. Och när jag fick höra att det liksom var 6 stycken banker som skulle jobba gemensamt, så kände man liksom, man var inte jättemotiverad när man gick in i det här projektet. Hur ska det här gå? Och det fanns en hel del utmaningar redan från start. Det första var att när vi marknadsmänniskor kom in i det här projektet, så hade det drivits helt som ett IT-projekt. En jättefin plattform, superavancerad. Men man har inte riktigt tänkt på vad ska vi leverera till kund. Hur ska det se ut när kund börjar använda den här produkten? Och det ni ser här längst ut i höger är faktiskt den första designen av Swish. Och den känns inte jätteinbjudande. Det känns som att det är någon bra VAP-designer från 90-talet som har ritat upp den där. Så att det var ju helt klart ett stort problem och projektet var väldigt långt framgånget. Det man också inser är att det här var inte en produkt om vanlig tjänst, utan det här är en nätverkstjänst. Precis som sociala medier, så det är ju inte så kul att vara på Facebook om det var, man var den enda personen där, utan det krävs ett helt nätverk av vänner och bekanta för att det här ska bli intressant. Och det fanns en ganska stor risk om vi tryckte ut den här produkten till marknaden, att man fick den jättebra, men sen behövde man ju kompisar att swisha med. Så det var en stor utmaning. Hur många här vet vad cashkort är det? Eller vad? Ja, några. Jag hade faktiskt ingen koll på vad cashkort var, men det var en stor satsning som gjordes på 90-talet. Och i princip varje möte så sa alla, det här får inte bli ett cashkort. För man var, ja, det fanns lite onda sår och ärr från den perioden. Inte en jättebra lösning som man pumpade in massa pengar i som sen aldrig blev någonting. Och
Vid det här tillfället så var vi var inte först ut med den här tjänsten, utan det fanns redan aktörer som var aktiva. Och de hade en väldigt speciell liksom jargong när de pratade om de här tjänsterna, och de var verkligen utmanande. Så att våra svar på de här utmaningarna var egentligen att ett, vi måste få till ett kundperspektiv i det här projektet. Vi måste börja fokusera på kunden och skita i teknologin och hur ska det här tas emot av kunderna. För att försöka att möta utmaningen med nätverket så insåg vi ganska snabbt att det här måste vara ett eget varumärke. Det fanns tankar på att det skulle vara en powered by-tjänst, men det skulle förstöra hela logiken. För det som är bra med Swish är att om jag vet att jag har Swish och någon annan har Swish, så vet vi att vi kan swisha. Det spelar ingen roll vilken bank vi har, utan Swish går till Swish. Och när man började bygga upp det här nätverket också, så behövde vi fokusera på mindre nätverk. Vi kunde inte gå ut brett, utan vi var tvungna att hitta kluster för att bygga ambassadörer inom de klusterna och sen växa skalan för att inte sabba produkten. Och tittade man på konkurrenterna, iSettle, iWallet med flera som var inne här, så hade de en väldigt techig och cool liksom profil. Och vi kände att det inte riktigt vår grej att gå emot det, utan vi ville skapa en tjänst som alla kunde använda. Det var inte bara liksom en Stureplansprodukt eller liknande, utan det här skulle funka som gammal som ung, var man än bodde i Sverige. Så vi ville ha en mer folklig ton på hur Swish skulle se ut. Och den första fighten blev egentligen det här med gränssnittet. Det var jättejobbigt för att projektet var ganska långt framgånget. Man var ganska nöjd. Och sen då skulle man vända på det här och säga att vi kan inte göra det här, ni måste skjuta i mer pengar, vi måste lägga IT-timmar på det här. Och det var ganska mycket bråk och vi hade ganska tajt med tid. Men det här har ju varit en nyckel till att tjänsten faktiskt har blivit så populär som den är. Den är otroligt enkel och vi är fokuserade på huvudfunktionen och allting under det har en lägre hierarki. För det huvudsyftet är ju att betala i någon form. Och som ett resultat av det här så började man inse också att vi behövde komma in tidigare i processen. Vi behövde samverka. IT, affär och marknad måste jobba tillsammans i hela den processen. Det här är ganska vanligt idag att man jobbar från första idén till att man faktiskt lanserar tillsammans. Men i det här skedet så var det lite obruten mark. Och från och med egentligen den första lanseringen så har vi jobbat i de här konstellationerna. Affärsutvecklingsråd och marknadsråd har en väldigt tajt koppling till varandra när vi utvecklar och när vi tar fram olika strategier. Och det är också återspeglat i hur vi har kommunicerat, där vi har kunnat påverka och vara med i processen när vi ska lansera nya funktioner eller nya användningsområden. Att kunna vara med i den processen tidigt har också gjort att vi kunnat anpassa den kommunikation och de strategier vi har tagit fram för att vinna mark. Och om man då tittar på när vi började och bygga upp det här nätverket, så hade vi en ganska klar bild att vi, till skillnad från kanske vi jobbar i vanliga fall, vi vill inte tvinga på den här produkten. Vi ville att vi skulle bygga upp ett litet nätverk av hängivna, aktiva användare, och det är de som sen skulle bära ut den här produkten till övriga. Så att när man frågar folk kring, har du sett någon reklam kring Swish, så svarar folk att nej, jag har inte sett någon reklam, utan det var någon som tipsade mig om det, eller det var till och med någon som tvingade mig att börja använda den. Och det är lite vart så vi försökt göra, att jobba med det. Och hur vi kom fram till det var egentligen att vi byggde upp ett universum av vad fanns det för potential 2012. Så vi tittade, man måste ha internetbanktjänst, och så trattade vi ner det, man behöver en app och hur många gör det. Och sen kom vi ner till liksom en liten kärna. Och den kärnan valde vi då att det här blir vår målgrupp, det här ska bli våra ambassadörer. Den ena var rätt enkel, det är de här early adoptersna, ni känner alla dem, ni är kanske till och med sådana personer som alltid kommer och ska visa upp att den har skaffat någonting nytt och så ska de plocka på en på det. Det var en ganska given målgrupp. Men vi ville inte bara fokusera på dem, utan vi ville hitta en till målgrupp. En målgrupp som kanske hade en central roll i någon form där Swish kunde användas. Så vi utvecklade en annan grupp som vi då kallar för administratörer. Ganska raka motsatsen mot de då som vi kallar för inspiratörer, som early adopters. En målgrupp som är väldigt rationell, som har en central roll i någon form. Det kanske är en person som säljer väldigt mycket på Blocket, som tycker det är skitjobbigt att få in kontanter och som vill ha ett enklare flöde. Det kan vara lagledaren i ett fotbollslag för barn, där man kanske är väldigt trött på att liksom 30 föräldrar ska skicka in pengar när man köper bullar och kakor och sånt. Om vi kunde vinna den där personen och han insåg nyttan med Swish,
då skulle vi få honom att bli en ambassadör för produkten och sen sprida det vidare. Så att vi började göra lite studier, titta på de här målgrupperna. Vi utvecklade scenarier baserat på den inputen vi fick. Vilka lägen skulle Swish passa in? Och de var ganska olika. Inspiratören var mer livsstil och medan administratören handlade om liksom vardagliga utmaningar och problem som man ville hantera. Och det som kändes viktigt också var hur vi pratade om den här tjänsten. Vi ville som sagt att det här skulle kännas som att det är användarna som äger den här tjänsten. Det är de som ska berätta för oss vad den här tjänsten ska användas till. Och vi vill att den här målgruppen verkligen ska älska den här produkten. Så att det vi försökt göra är att fokusera på de här målgrupperna, men sen också använda oss av ett språk och försöka bygga dialog med de här personerna så att vi får input hela tiden från dem, vad de tycker om tjänsten, och sen skapar vi kommunikation baserat på den inputen vi får. Och även om vi då var 6 banker som var bakom det här, så finns det legacy, vi har förtroendeproblem inom vår industri, så vi vill inte gå ut och prata om att det var bankerna som gjorde det här, men vi vill ändå ha med det som en trygghetsfaktor, för det handlar faktiskt om pengar, det handlar om mobilen, man måste kunna lita på det här. Så att vi tryckte ändå på det mot vissa målgrupper, att det här är en tjänst som är gjord av banker och man kan lita på den om det finns ett förtroende inom den. Vi pratar mycket idag om nya medielandskapet och vad det innebär. Vi valde att inte göra några flashiga reklamfilmer, utan i linje med att det här skulle vara en tjänst som var gjord av folket, så ville vi ha en mycket liksom mer verklighetstrogen kommunikation som dessutom funkade, eller som vi trodde skulle funka i den här målgruppen. Så faktiskt alla filmer vi har gjort inom Swish är antingen filmat med mobilkamera, förutom vår senaste aktivitet när vi blev lite finare och använde en GoPro-kamera av tekniska skäl. Men alla filmer har gjorts i det här mediet. Och det passar väldigt bra i de kanaler vi varit ute i, plus att det har stuckit ut väldigt mycket. Särskilt när vi har kört via TV, där man sett en jättefin L'Oreal-reklam och sen har kommit en skakig film från Swish och sen har det kommit någon annan polerad reklam. Så att vi har fått ganska mycket exponering också, extra exponering på grund av att vi har valt den här vägen. Och hur har vi då gjort? Vi brukar säga att grundpelarna i hur vi har vunnit alla de här konsumenterna är att vi jobbat väldigt datadrivet, men sen också fokuserat långsiktigt på de här ambassadörerna och bygga en relation med dem. Det är de vi fokuserar på, det är de vi talar till. Och när vi lanserade så var en självklar del då för de här inspiratörerna att gå väldigt tungt i sociala medier. Vi startade en tävling mellan både modebloggare och digitala bloggare. De fick tävla med varandra, sälja saker på Blocket. Det enda kravet då för att man skulle vinna de här priserna eller de här unika grejerna de la ut var att man betalade med Swish och lite också försöka bevisa att produkten funkar och koppla ihop den med målgruppen. Vi gjorde också ganska udda filmer. Vi hade tvillingar som satt och red på ponnys. Vi hade en arg gubbe som pratade om att han hatade Swish för att han älskade kontanter och tyckte det var det dummaste påfyndet någonsin. Men den funkade väldigt bra mot just den här målgruppen. Det var de vi fokuserade på. Tar man den andra målgruppen så var det egentligen tvärtom. Väldigt rationell kommunikation. Vi startade partnerskap med Blocket, med laget.se. Som där fanns de här personerna som vi vill hitta. Det är, här har man laget.se, en sajt där föräldrar och lagledare kan gå in och sköta liksom allting som har med fotbollslaget och så vidare. Vi hade testpaneler där vi försökte hitta den här målgruppen. Och digitala testpaneler där de bjöd in vänner. Då fick vi också nya användare. Och sen så fick de göra en recension och berätta vad de tyckte om tjänsten. Så gjorde vi väldigt så här klassiska demofilmer. Så här funkar det. Och det man kan säga att det växer ändå ganska starkt under första året. Vi hade nästan 1 miljon användare. Det som var intressant att se, vi visste ju och trodde att de här skulle prata väldigt mycket om tjänsten, men de pratade väldigt mycket om tjänsten. Men det man såg också i dialogerna var ju att folk hade upptäckt den och tyckte den var bra, men de ville att fler skulle använda den. Så att det vi gjorde i nästa steg och den andra fasen var ju mer att vi gick bredare. Men då när vi skapade den kommunikationen, när vi skapade reklamfilmen, så tog vi de dialoger som hade funnits kring Swish och gjorde reklam på det.
som egentligen bevisföring, att det är så här man använder Swish, det här är det som det fungerar. Vi gjorde också programmatiska programinköp där, till exempel då självklart Freddy Solsidan som testar allting först, han ska självklart swisha. Bara för att göra liksom en bevis på att det här var en tjänst som började komma på allvar och det var fler som använde det. Och redan efter det andra året så började vi inse att vi kommer inte behöva lägga ner så mycket mer tid på att investera i att få mer användare. För att nu har vi byggt upp en så pass stor bas. Vi har hängivna ambassadörer som gladligen pratar om diverse saker som har med Swish att göra. Så att det här området har vi redan tagit. Det vi behövde göra var att utveckla tjänsten. Att koppla på mer användningsområden och få upp användningsgraden. Och i den här delen som var egentligen förra året så hade vi väldigt mycket data. Vi hade också en stor förståelse av målgruppen. Vi hade ett koncept som också tillät att vi kunde arbeta lite mer friare i process. Inga långa liksom, 3 månader att göra en reklamkampanj och sen man nöjd och komma vidare, utan vi kunde jobba kontinuerligt. Så det vi gjorde under förra året för att öka aktiviteten bland de här målgrupperna var återigen gå ut mot dem. Vi tog fram, istället för en reklamfilm som vi satsade på, tog vi fram 8 reklamfilmer. De 8 reklamfilmer motsvarade då en målgrupp eller en aktivitet som man använder. Så det kunde vara en illustration om hur det kan gå till när man köper på Blocket. Alla har varit med om det. Det finns ganska mycket att prata om just kring Blocket-köpet. Hur det är om man är ungdom och varit ute och ska göra upp noterna dagen efter och så vidare. Och de riktar vi då genom programmatiska köp och liksom riktad kommunikation i sociala medier, vilket gjorde att varje målgrupp fick liksom sin reklamfilm, vilket också gjorde då att de var villiga att sprida och prata mer om dem. Och sen självklart hade vi banners på samma tema, tror jag, 38 olika budskap som var väldigt riktade då till där de här målgrupperna fanns. Det som har varit otroligt kul med det här är att det faktiskt har funkat. Vi har fått kunderna att själva säga vad den här tjänsten är. Här är några vanliga begrepp som faktiskt figurerar inte bara en gång utan ganska ofta. Är någon här som vet vad Swish Roulette är? Det är tydligen någon slags chicken race där man utmanar en kompis. Man börjar med att skicka över 10 kronor och sen så skickar man fram och tillbaka och till slut så slutar någon skicka och så har man torskat. Det finns också många som raggar via Swish. Det är inte bara en som har skrivit det, det är 100-tal som har skrivit om att de raggar med Swish. Jag vet inte riktigt vad man känner för det, men det är tydligen så då att man skickar över första drinken. Då kan man tycka att det är jättebra, men det som någon kommenterade förra veckan, det som tydligen är det bästa med det här, att dagen efter, om man inte riktigt kommer ihåg vem den här personen var, så finns ju telefonnumret i Swish, så då kan man gå tillbaka. Och vissa skickar hemliga meddelanden via Swish och så. Så att, vi har jobbat ganska mycket med att få upp den här dialogen, att vara väldigt aktiva i de här kanalerna, att alltid bekräfta. Skriver du någonting om Swish, då ska du ha en bekräftelse. Vi ska lyfta upp det, vi ska säga att vi tycker att det är bra eller vi ska kommentera på något sätt. Bra som dåligt. Och när vi har gått vidare in i företagssegmenten så har ju också många företag liksom lyft upp att det här har förändrat min verksamhet. Vi hade till exempel en kille som gjorde handgjorda fioler. Och sen skrev att liksom, värsta uppsatsen om hur bra han tyckte Swish var. Då är det självklart att vi kontaktar honom, gör en liten artikel om det i våra egna kanaler och lyfter upp honom och bekräftar honom. Precis samma sak som vi gjort också med många välgörenhetsorganisationer som har varit otroligt glada över Swish, för det innebär att de kan få in pengar i ett samhälle där man kanske inte har en jobbtelefon som man kan smsa vid eller att man har kontanter på sig. Så att verkligen försöka att stimulera den här målgruppen och bekräfta den. Det vi gör nu är att vi i första kvartalet här har lanserat Swish. Man kan handla det med Swish nu i e-handel. Ett jättespännande område. Och många frågar då, hur ska ni göra? Ska ni anpassa er till det här? Ska ni prata på ett annat sätt? Och grundgrejen är egentligen nej. Vi ska lita på att våra ambassadörer gillar den här tjänsten. Vi har så pass stor massa nu. Och vi har några testkunder eller några som har börjat med det här. Bland annat en jättestor kedja som la till Swish i sitt e-handelsflöde. Första veckan så stod Swish för 18% av alla köp. Och nu när tiden har gått så har de nästan 30% av alla deras köp går via Swish. Det är ganska stora siffror på en väldigt kort tid. Och skälet varför det händer är ju för den bas vi har byggt upp. De vet om det här, det är väldigt många som har det. Vi brukar säga att liksom, till och med Tandfen och Zlatan har det här. Och det säger vi på grund av att
Dels hade vi väldigt trevligt några barn här som då har tappat tanden och självklart vill de inte ha kontant om de vill ha Swish. Och vi hade även Zlatan som skulle donera pengar till det som händer i Europa. Och då sa han att det är självklart att jag ska swisha det direkt. Vilket gjorde alla fotbollsfans i den här gruppen helt liksom tårögda. Vi har ju nått Zlatan. Tillväxten då. Vi har idag lite mer än 4 miljoner användare. Och det har gått på knappt 3 år då. Och vi tror att vi kommer ha ungefär halva Sveriges befolkning i slutet av det här året eller under det här året. Det som kanske är mest imponerande är de volymer som faktiskt snurrar i Swish nu. I januari förra året så swishades för 1,6 miljarder i januari. I december så swishades det för 5,4 miljarder. Och nu när vi börjar närma oss andra kvartalet här så ligger vi nästan på mellan 6-7 miljarder. Så en otroligt stor massa och nyttjande i det här. Vårt största problem nu är kapacitet. Så det är någon som sitter frenetiskt och köper servrar nu på vår IT-konstellation där. Några takeaways som jag har tagit med mig från det här, det är att det finns en väldigt stor, jag tror att en av nycklarna i varför den här tjänsten har blivit populär är för att vi har i utvecklingsfasen men också i vår kommunikation vågat att prioritera, att våga fokusera, våga skala bort funktioner som inte är nyttiga, som inte tillför någonting, men också att våga att satsa på 2 egentligen målgrupper och lita på att det är de som ska föra det här vidare. Det är, tror jag, en av grundgrejerna att vi har varit långsiktiga i det också, om man nu kan säga 3 år i långsiktigt, men ändå fokusera på de här. Och sen också den fantastiska potentialen som finns av att bygga upp ett ambassadörskap kring en produkt eller tjänst. Att inte utnyttja dem utan snarare bekräfta och lyssna på dem och ta med dem i alla dialoger och alla strategier man gör. Att hela tiden vara lyhörd och lyssna på det finns. Det tror jag är en av nyckelgrejerna varför den här tjänsten har blivit så populär som den blivit. Det var egentligen det jag hade att säga. Tack så mycket. Tack så mycket, Johan. Jag har märkt en intressant grej bland barnen hemma som inte har Swish. Okay. Att de gör saker eller liksom med kompisen och sånt. Och så kommer de hem och säger, mamma, kan du swisha till den och den? Det är ju rätt smart liksom, att inte ha en egen utan låta mig sköta swishandet från min kassa. Det är deras broker. Jag får ordna det där. Jag funderade på när ni i den kommunikation som ni har haft kring tjänsten. Känner du att ni har gjort några stora missar som du... Nej, alltså egentligen vi har testat ganska mycket under det här projektet. Så vi har gjort lite sån här programming-grejer som inte har liksom funkat och har dåliga tittarsiffror. Det är väl typ det enda, men annars tycker jag det har varit ett väldigt intressant arbete där det har byggt mycket på liksom att bygga underifrån istället för uppifrån. Alltså en organisk tillväxt och att hitta de här olika nätverken. Och när man har fått upp ett nätverk då bygger man upp på det med nästa nätverk. Så att det var ju liksom en stor utmaning där, att man vill inte bränna tjänsten, gå rakt ut och dundra ut att nu finns Swish. Så laddade massa folk ner den och sen så hade de inga att skicka till, utan börja med små kluster och sen utveckla inom dem. Och du tycker att ni har kunnat våga pröva vara olika typer av sätt att kommunicera och så? Ja, jag tror att liksom, vi är 6 väldigt olika bolag även om vi jobbar inom samma industri, så det har varit ganska intressant att jobba liksom. Vi jämfört med kanske någon annan bank är ganska olika och kommer överens och våga testa. Men jag tror att just det att vi satt det här som ett eget varumärke har gett också lite fri lejd för de som kanske var mer traditionella och som liksom inte ville göra vissa saker. Att de kände att men det är okej för att vi jobbar inom Swish och inte inom bank X. När ni funderade kring vad tjänsten skulle heta, hur tänkte ni då? Det blir ju ett bra verb, liksom. Var det viktigt? Nej, men det var en utmaning faktiskt. Det här fanns faktiskt med. Jag vet faktiskt inte vem som har kommit på det, men det här namnet fanns redan från egentligen första tanken. För någon som hade kommit på det. Men sen var det ganska svårt att få rättigheterna till det. Det fanns något städbolag långt ut i landet som hade Swish, så att vi tog ett tag att få loss det. Men det är ju ett väldigt trevligt namn, även om det är svårt ibland att uttala.
Jag tänkte just det där att man kan få att det blir ett verb är ju viktigt. Ja, och det finns ju med i ordlistan nu, så det är vi väldigt nöjda. I Norge så har de, lärde jag mig häromveckan, deras motsvarande tjänst som är ganska ny heter Vips. Mm. Så där vipsar man istället för att swisha. Jag tyckte det var fint. Ja. Jag ska se om vi har några frågor här inne, eller kanske från Sofia. Jajamän, det har vi. Kanske inte. Jag vet inte riktigt om det är helt rätt att ställa den här frågan till dig egentligen. Okay. Men försök att inte representera Swish så mycket. Okay. Eller bankerna kanske snarare. Hade någon annan av bankerna i Sverige kunnat ta fram Swish egentligen? Det tror jag absolut. Vi hade bra förutsättningar i och med det att i och med samverkan att man fick upp ett nätverk redan där att det fanns. Men jag tror att alltså det är bara att titta på vad Klarna har gjort inom betaltjänsten. De har ju lyckats på helt egen hand. Så att, det tror jag absolut. Sen hade vi en lite av mer utvecklarkaraktär. Varför har man valt att gå på en native-app istället för en webb-app? Det är en fråga som jag inte riktigt kan. Men jag, för som är den till... Ja, jag vet faktiskt inte. Säkerhet en del skulle jag kunna ta. Ja, och sen det bygger liksom, just när vi lanserar så funkar inte mobilt bank-ID. Det funkar bara med apparna. Så att det är en del. Men, ja, det är en bra fråga. Jag skickar frågan vidare så får du vända. Jag läste nyligen en rapport från Capgemini där 7 av 8 banker själva uppgav att de var oförberedda på utmaningarna från de här bolagen som du pratade om i början, utmanare inom finanssektorn. Vad tänker ni om det? Är det så det känns just nu när det kommer massa uppstickare? Jag kan ju bara prata ur Swedbanks perspektiv, men det är ju en jätteutmaning. Alltså, vi sitter på legacy-system från 90-talet och ska då driva en ganska kraftig expansion i våra digitala kanaler. Så att, jag tror att det är en enorm utmaning. Jag tycker att när jag började jobba i banken så pratade man precis ingenting om de digitala tjänsterna. Nu är det typ det enda vi pratar om. Och det är för att det är en stor förflyttning. Bara inom Swedbank, där hade vi 2011 hade vi 350 miljoner digitala kundkontakter och 2015 hade vi 850 miljoner digitala kundkontakter. Det är en ökning med 0,5 miljard. Så att det är en otrolig potential. Men vi behöver hitta sätt där vi kan utveckla tjänster snabbare och som är mindre komplexa än det vi kanske har gjort tidigare. För jag tänker Swish är ju något sorts absolut, svar på det här, men det kanske inte är tillräckligt. Nej, men det behövs ju inom flera områden, men just det här har vi lyckats väldigt bra med, så det får vi se som en guldstjärna då, hittills. Och hur har det sett ut med Swish för företag som ni har lanserat nu? Där finns det ju ganska hård konkurrens med PayPal och Klarna. Ett helt annat djur att ta sig an. Hur tänker ni kommunikationen där kring? Ja, men jag tror att vi kommer fortsätta med den taktik som vi haft. Att vi vill hitta ambassadörer inom företagen som liksom testar på det här. Och om de gillar det så kommer de prata om det och då kommer det sprida sig till andra företag. Och vi ser ju redan nu just i den här e-handeln då, fantastiska siffror. Så att, och det tror jag är både då på grund av lösningen att den är väldigt enkel för kunden när den handlar och att vi då har byggt upp det här nätverket. Vi har nästan 5 miljoner användare som gillar varumärket, litar på det och tycker att det är enkelt att betala med. Så ni utnyttjar kommunikationen från privatsidan liksom, har det som språngbräda. Ja. Tack så hemskt mycket, Johan. Tack för att du kom och berättade. Jag gärna har vi om några fler frågor.